Nej men tjena morsen, tjena morsen. Då var vi här igen då. Kan du hålla käften där uppe? Tack. Nej, sa jag. Ah, shit alltså. Herregud. Allt för att irritera mig. Ja, jag skiter den. Ignore, jag ignorerade dig nyss. Jag tryckte på ignore-knappen så jag hör inte. Vi fortsätter. Det kom upp för några dagar sedan att det är en tjej som har tydligen använt Neymar, fotbollsspelare Neymar från PSG. Han har spelat i Barcelona, i Santos. Och en, enligt mig, riktigt sevärd spelare. Alltså det, när han håller på, när han är på spelhumör och dribblar av sig, då är han riktigt rolig att kolla på. Men till saken då, han har alltså blivit anklagad för våldtäkt. Och jag tänkte först såhär, kan det vara så här att hon har gått dit frivilligt? Alltså det var efter jag visste om att vad som egentligen hände. Jag trodde att hon hade gått dit frivilligt och haft sex. Och sen kanske ångrat sig, vad vet jag. Eller så gjorde hon det medvetet för att i efterhand anklaga honom för våldtäkt och hämta in de här. Och det verkar stämma, skulle jag vilja säga. Idag kom det upp när hon har gått, när hon själv gått ut 30 minuter med namn och bild på henne själv. Och då är det så här. Hon träffade honom på ett hotellrum. Han betalade allt, tror jag. Och hon säger så här. Hon gick med på att ha frivilligt sex med honom. Men när hon såg att han skulle köra in den utan någon skydd, alltså kondom då, så vill hon plötsligt inte. Väldigt märkligt, vet du. Varför liksom, varför kondom? Då liksom, då finns det ju inget bevis om han kör med kondom, tänker jag då alltså. Tänkte de spara kondomen då, eller liksom, det låter lite konstigt om man skulle våldta honom med kondom, vad vet jag. Det kanske förekommer, jag vet inte. Men jag menar, hon gick med frivilligt på att ha sex med honom. Och sen när hon inte vill utan kondom, så vet du det, gör han det ändå. Men, och sen säger jag att han har slagit henne, eller någon misshandel tror jag det var. Det vet jag ingenting om, men jag tycker inte det handlar om en våldtäkt. Nej. Har man gått med på sex, då har man gått med på sex, helt enkelt. Och hon vill ha dineros, hon vill ha cash. Så, jag menar, det finns väl fall där tjejer har gått med frivilligt på sex och sen i efterhand använt för våldtäkt för att få en kanske skadestånd. Jag menar, okej. Jag tycker absolut inte det är någon slags våldtäkt. Hon, när hon har gått med på det, då är det ord mot ord. Jag menar, hon kan ju ljuga. Vad vet vi liksom? Jag står utan tvekan på Neymars sida. Det har jag stått från dag ett, från när jag hörde det där. Jag tror inte ett smack på det där. Jag tror att hon har gått med frivilligt. Och sen vet jag inte vad som hände där. Han kanske slog henne eller någonting sånt. Men går man med frivilligt och har sex, Du kan ju inte bara ändra det efteråt. Det funkar inte så. Hade det varit en normal man som inte varit rik, så hade hon aldrig, så hade det aldrig blivit så här stort. Det är bara för att kolla på Ronaldo till exempel. Det är samma skit där. Hon har dragit tillbaks. Han kanske har betalat henne. Förstår du vad jag menar? Tjejerna, det finns tjejer som anmäler falska våldtäkter, som har gått med på frivilligt sex och sen efteråt så anmält. Vilket jag tycker är jävligt vidrigt alltså. Det är riktigt dålig stil. Jag tror, alltså, jag tycker inte det är en våldtäkt alls. Jag tycker, jag vet inte riktigt. Jag tror inte han kommer få någon straff heller. Jag menar, hon har ju själv erkänt att det är frivilligt, så att, what's the deal? Bara för att han, vad spelar det för roll om han har kondom eller inte? Alltså, då får väl han köra i tvåan då? Alltså, jag menar, what's the problem? Alltså, jag tror inte hon bara ligger med folk som har kondom. Jag menar, kom igen. Väldigt otacksam brud skulle jag säga. Allt betalat, men sen ska hon anmäla honom efteråt. Jag tycker det är dålig stil.
Så nej, våldtäkt, my ass, aldrig i livet. Det finns inte en chans på världskartan att det där blir våldtäkt när man har frivilligt gått med. Okej, om han hade, vi ser att nu att han hade varit en potentiell våldtäktsman och han hade gått typ här på någon sån här slinga och sen sett någon brud där och sen bara sprungit fram och våldtagit. Det är våldtäkt. Men går jag fram till bruden här och frågar, vill du ha frivilligt sex? Eller vill du ha sex? Och hon säger ja. Brorsan, vad är våldtäkt? Stick! Nej, sånt där blir jag irriterad på. Men det är i alla fall, det är i alla fall min åsikt. Sen får alla ha sina egna åsikter. Skriv gärna i kommentarsfältet där nere vad ni tror. Så hörs vi någon annan dag. Hej då! Ja, vad fan är det här för något? The fuck? En finne. Ja, myggorna. Hej då!